upp från simmar. Och det är en aluminiumbom som heter Alu V-Grip. Det som är unikt med denna bom är att det är alltså inte ett runt rör, utan det är V-format. Väldigt, väldigt skönt att hålla i. Och framförallt så styvar upp bommen otroligt mycket. Så den styvaste aluminiumbommen på marknaden. Finns i två längder. Man har också där ett ledat frontbeslag. Man har för ADM-mast och man har för standardmast. Man tar bara bort adaptern så här. Vi har också då förlängningen här bak med dubbel pushpin som gör att den blir väldigt stabil och håller väldigt bra förlängningen.